Uppgift 12 eller uppgift 11 i matte 2c. Finns det något värde på k så att linjen y är lika med kx plus 2 aldrig skär linjen 2x plus 3y plus 2 är lika med 0? Vad ni kan göra är omvandla eller lösa ut y i den här ekvationen. Vi löser ut y så har vi 2x. Här där med 3y plus 2 är lika med 0. Jag vill inte ha 2x där, så subtraherar jag 2x. Jag vill inte ha 2, så subtraherar jag också 2. Så att båda led. Så den här blir 0 och den här blir 0. Så har jag 3y är lika med negativ 2x minus 2. Dividerar jag båda led med 3. Så har jag y är lika med negativ 2 tredjedelar x minus 2 tredjedelar. Så den här k måste vara negativ 2 tredjedelar. Så att de blir parallella. Aldrig skär betyder att de är parallella. Och när man är parallell så har vi k sub 1 är lika med k sub 2. De måste vara lika. Så här vi kallar kanske det första y är lika med kx plus 2. Vi kallar den som k1. Och den andra y är lika med negativ 2 tredjedelar x minus 2 tredjedelar. Och vi har k2 som är negativ 2 tredjedelar. Och som sagt, de ska vara lika här. Så det är därför vi fick k lika med negativ 2 tredjedelar.